Hej, jag heter Martin och jag är ultralöpare. Idag blir det skitsnack, för idag ska vi snacka poolpack. Häng med! Ja, vi ska alltså snacka om den här lilla rackaren. Den som man har med sig men som man hoppas att inte behöver använda. Men när nöden är framme, då är man väldigt, väldigt glad att ha den. Jag har med en variant av poolpack på de flesta av mina träningar. I sin enklaste variant så är det bara några pappersservetter i en hundbajspåse. Men när det är långtävling och längre träningar, då kan den här med som är lite mer seriös och innehåller lite mer. Och vad den innehåller och varför, det var det jag tänkte jag skulle gå igenom idag. Ja, nöden har ju ingen lag och ibland gör naturen sig påmind när man som minst behöver det. Kan man så är det naturligtvis alltid bäst att uppsöka en riktig toalett. Men inte alltid man har den lyxen. Och det är man väldigt glad att man har förberett sig innan och har med sig rätt grejer. Så vad innehåller då min poolpack? Jo, servetter och hundbajspåsar för att kunna göra rent sig själv och sen kunna göra rent och städa upp efter sig. Den innehåller även våtservetter för att kunna göra rent händerna efteråt. Ofta ska man ju äta med de händerna efteråt och kanske inte ha möjlighet att tvätta av dem alla gånger. Då är våtservetter väldigt bra. Den innehåller även en engångs latexhandske, vilket man faktiskt ibland kan behöva använda för att se till att hålla händerna rena och inte smutsa ner allt för mycket. Hur mycket av varje man behöver är naturligtvis lite personligt och även beroende på distansen och hur den mage man har. Men om man behöver använda allt för mycket så kanske det ändå är läge att fundera på hur ens mage mår och om man verkligen ska fullfölja det man håller på med. Kanske bättre att tänka över sin energiplan och ha bättre lycka nästa gång. Så vad gör man då när magen har kört ihop sig och det finns ingen toalett inom räckhåll och man inser att man faktiskt måste? Det första är ju att inte sätta sig bara där man är, utan gå undan från stigen och gärna en bra bit. Se till att det inte kunna synas från stigen. Det handlar inte bara om din prydhet utan även om andras välbefinnande. Det är ingen annan som vill se din fullmåne när de är ute och vandrar eller springer i naturen. Så se till att ta dig undan någonstans och hitta ett lämpligt ställe. Se också till att lämna stället så som du hittade det. Antingen ser du till att plocka upp det eller så gräver du en rejält bra grop att lämna ditt avträde i. De är det hundbajspåsar av en anledning. Visst, det är inte mysigt att plocka upp det, men det är ännu otrevligare att hitta någon annans. Jag tror inte jag är ensam om att ha sprungit in på någon avkrok i skogen och hittat det där spåret av toapapper och i värsta fall även varför toapappret har använts. Det är väldigt otrevligt att hitta någon annans. Tänk på det, plocka upp efter dig och städa upp. Och det ska inte synas att du har varit där när du är färdig. Jag har även skojat tidigare om att extra buff och sånt kan användas till sånt där. Och det kan det naturligtvis, ibland måste man improvisera. Men hittar du en buff ut med stigen, plocka aldrig upp den. Men har man som regel att alltid ha med sig åtminstone en enkel poolpack, då har man vad man behöver för att åtminstone kunna klara sig hjälpligt. Och de får plats i de flesta löparbälten också, eller bara i fickan på dina shorts. Eller vad som helst, så det finns ingen ursäkt att inte ha med sig det i alla fall. 2-3 servetter och en hundbajspåse så har man klarat sig väldigt långt. Mycket mer än så är det väl inte att säga om det här med poolpack, utan använd sunt förnuft och se till att tänka på andra så ska det nog gå bra. Och vill man fördjupa sig, varför man nu skulle vilja göra det, så finns det mycket information om hur man ska få det att gå så snabbt som möjligt och bli så rent som möjligt. Tekniker som att hålla isär lite för att få det så rent som möjligt och annat. Det kan man hålla på med i all evighet. Men det jag vill ha med i den här videon är med vad du ska packa med dig på din långträning och på ditt ultralopp. Och då tycker jag definitivt att man ska ha ett poolpack med de nödvändigaste grejerna. Så vill du höra mer skitsnack från mig så prenumerera om inte du redan gör det. Tyckte det var roligt eller intressant så tryck på gilla-knappen. Och det kommer fler videos om prylarna jag har med mig. Så är det någon speciell pryl du vill se mer av så lämna en kommentar. Kommentera även gärna med vad du har med dig i ditt poolpack om det är någonting jag har missat. Kanske finns det någon fantastisk grej som gör livet mycket enklare. Så nu ska jag springa vidare. Så ses vi nästa. Hej då!